Linus, hur skulle du beskriva dig själv som person? Lugn och trygg. Kan vara ganska rolig ibland, tycker jag själv. Det är väl det. Vad läser du för linje på gymnasiet? Jag kombinerar ekonomi med fotboll. När och var började du spela fotboll? I Vellinge IF när jag var 5 år gammal. I fotbollsskolan? Ja. Du försvarar. Var i backlinjen håller du till? Alltså jag kan spela var som helst i backlinjen egentligen. Men nu föredrar jag mest att spela ytterback. Kan du försöka beskriva dina styrkor som fotbollsspelare? Jag är lugn och trygg där också, som jag är som person. Jag är snabb, brytningssäker. Vad anser du att du behöver bli bättre på? Lägga på mig ett par kilo hade varit bra. Väldigt mer styrka. Du fanns ju med i truppen som vann brons i urskytten VM. Mm. Hur var det att uppleva som spelare? Jo, det var fantastiskt roligt. Alltså, inte bara fotbollen utan att alltså, umgås med kompisar i 4 veckor i Dubai. Alltså, det var riktigt häftigt. Du har ju nu tagit klivet upp till seniorfotboll. Hur mycket mer utvecklande anser du det vara för er ungdomsspelare? Jag tror det är mycket mer utvecklande. Man har redan märkt nu på den korta tiden vi har varit med att alltså, man har redan utvecklats en del. Ja, men det krävs ju också mer för oss liksom, för man känner att det är mycket högre tempo i seniorfotboll än i juniorfotboll. Så. När du nu då ställs mot spelare i din egen ålder, hur märker du att du har rutin från att spela med äldre? Jo, men det märker man av en del. Alltså, det är ju annat i omklädningsrummet och sånt som så man får ta med lite som vi har i omklädningsrummet med A-lagsfotboll. Får man ju ta in lite i juniorfotbollen liksom. Vi sitter ju här på Vångavallen idag med anledning av den årliga talangmatchen i november. Har du något eget intryck av morgondagens stjärnor? Nej, faktiskt inte. Jag har aldrig hört talas om det innan. Faktiskt. Har du valt att sätta upp några mål för den här säsongen? Alltså, kortsiktigt mål är ju att försöka ta en startplats i startelvan i A-laget. Och sen att behålla min plats också i U18-landslaget blir det nu. Avslutningsvis då, Linus. Vad ser du dig själv om 5 år? Om 5 år, ja. Jag hoppas vara antingen spela i Allsvenskan eller kanske vara ute i Europa redan om 5 år. Det är mitt mål.